Kan du räkna en gång till? Ida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och vad kommer efter 8? Badhuset. Badhuset? Ja. Nej, vad kommer efter 8? Kan du räkna en gång till fingrarna då, för att se? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och vad kommer sen? 7 och... 8, 8, 9, 10, 11, 12. Bra! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 15! 15! Kan du räkna så långt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Vad heter du? Ida! Är du en bajskorv? Nej, Ida! Heter du Ida? Ja! Jag tror att du heter bajskorv. Nej, Ida! Ida. Nu är det min tur. Nu är det din tur. Okej, nu ska en, då, vi göra det här. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Jag får med er båda nu på film. 10, puss, puss och hej då då. Nej, men mamma! Jag vill göra en gång till. Mamma! Ja, vad ska du göra? Då får pappa filma. Mamma.